4, 3, 2, 1, kör! Höger 6 över krön 40. Vänster 6, 120. Vänster 6, 50. Höger 5, 30. Ja, vänster 4 minus öppnar, håll in till höger 4 över krön 50. Lite krön 50. Vänster 5 minus sten inner till höger 6, 30. Vänster 4 minus sten inner, nyper något 60. Höger 5 minus halvlång, nyper något över krön 60. Höger 5, 50. Sen vänster 4 plus, sten inner 50. Pass upp, sen vänster 2 minus smalt nu. Sen vänster 2 minus smalt 80. Vänster 4 plus 50. Håll vänster över lyft. Pass upp till sen höger 2 minus smalt nu. Sen höger 2 minus smalt nere 60. Vänster 6 60. Pass upp, lyft 60. Vänster 6 förbi hus 80. Höger 2 i vägskäl över krön 80. Här borta höger 2 i vägskäl över krön 80. Sen höger 2 minus 30. Höger 5 minus 100. Här är höger 5 minus 100. Vänster 5 med 100. Vänster 5 till höger 5, pass upp 30. Osynlig vänster till vägskäl trångt nu. Vänster 5 till höger 5, 30. Osynlig vänster till vägskäl trångt, 150. Vänster 2, hinder ytter till höger 2 minus hinder inne. Ja, hinder ytter till höger 2 minus hinder inne. Nyper ett trångt, nyper ett trångt där. Till vänster 3. 30, lyft, höger 5 minus 30. Krön, höger 4 plus till sen uppen vänster 1. Nu höger 4 plus till sen uppen vänster 1. Öppnar över krön, 50. Vänster 4, 40. Höger 5 minus över krön, 80. Pass upp, håll höger över krön till vänster 2 förbi vägskäl smalt nu. Håll höger över krön till vänster 2 förbi vägskäl smalt, 60. Höger 4 plus, sten inner över lyft till vänster 4 minus 40. Höger 3 plus, sten inner 40. Vänster 4 minus över litet krön till krön omgående höger 3 här borta nu. Krön omgående höger 3, 60. Vänster 5 minus till höger 6, varning 60. Sen höger 3 plus över bro till höger 3 minus. Höger 3 plus över bro till höger 3 minus, 120. Och så är det varning, dum. Vänster 3 minus, nyper något över krön, ner till uppen höger 1. Ner till uppen höger 1, sten ytter. Sten ytter där nere. Kings 300. Förbi hus. Och så är det vänster 6 vid skylt, 120. Vänster 6 vid skylt? Ja, längre bort där. Och så är det lite krön 80. Sen vänster 4, pass upp 50. Vänster 2 plus sten inner. Sen vänster 4, pass upp vänster 2 plus sten inner. Det är 50 efter där. Vänster 2 plus sten inner. 60. Ursäkta, vänster 2 plus sten inner. Sen höger 3 plus över krön, 150. Litet krön till höger 3 minus halvlång, krön 150. Krön till höger 5 minus 80. Vänster 4 minus, sten inner 100. Vänster 4 minus? Ja, sten inner 100. Höger 4 plus över krön 50. Krön till sen höger 4 plus i sänka 250. Vänster 3 plus 120. Sen öppen höger 1 mellan hinder nu. Sen öppen höger 1 mellan hinder 60. Vänster 5 över krön öppnar 80. Vänster 5 över krön 250. Höger 5 minus över krön, nyper halvlång 120 över krön. Och så har vi nyper över krön här, 120 över krön. Uppen vänster 1 där sen. Krön uppen vänster 1, 80. Vänster 6, 50. Sen höger 4 minus till vänster 5 över krön, öppnar och nyper 3 plus. Vänster 5 över krön, öppnar och nyper 3 plus, 60. Höger 5 minus över krön till vänster 4 minus över krön, 60. Höger 4 minus över krön, 30. Vänster 5 minus 50. Vänster 3 plus till höger 5. Krön till höger 4 plus.
plus, ner över krön 200. Krön till höger 650. Vänster 4 plus över krön, sten ytter till pass upp. Dum, höger 4, nyper 3 plus. Här är vänster 4 plus över krön, sten ytter till höger 4, nyper 3 plus. Till kort vänster 5 över krön, 30. Höger 3 minus här borta till dum, vänster 2 minus. Höger 3 minus till dum, vänster 2 minus, 30. Höger 2, 30. Här borta höger 2, 30. Vänster 3 minus öppnar 40. Höger 2 plus till vänster 2. Här borta är höger 2 plus nu till vänster 2.